8-13 högst på finska sidan men avtagande. I övrigt omslag till nordost 5-10 med början på norra Bottenviken. Senare imorgon ytterligare något avtagande och efterhand sydväst i de södra farvattnen. Slut från SMHI. Och nu högtid för Ekots lördagsintervju, idag direkt från Radiohuset i Stockholm. Kristdemokraternas partiledare Göran Hägglund intervjuas av Margit Silberstein. Välkommen till Ekots lördagsintervju, Göran Hägglund. Tack för det. Det sades på Alf Svenssons tid att hans ord var Guds ord i partiet. Hur är det med dina ord? Jag tror att mina ord väger ganska tungt i partiet. Det här är ju en demokratisk organisation och det var naturligtvis också så på Alf Svenssons tid att det var partiets beslut gemensamt som gällde. Men han hade naturligtvis i kraft av sin erfarenhet ett stort inflytande i partiet. Vore konstigt annars. Nästan gudsord fortfarande alltså. Du har ju precis kommit hem från ett besök i USA och där spelar ju religionen en central roll i politiken, inte minst nu under president Bushs ledning. Vilken betydelse har religionen för dig i politiken? Ja, för min del så utgör kristendomen så att säga en inspirationskälla för politiken. Alltså det är genom min uppväxt som jag har fått lära mig att ta ansvar för mina medmänniskor, för planeten och så vidare. Och ge mig ett perspektiv tror jag som är nyttigt att ha i politiken. Och så är det för många kristdemokrater, så är det för många personer som är aktiva i andra partier också förstås. Är det en bakgrund till att frågan om homosexuella ska ha rätt att gifta sig är ju väldigt aktuell nu som andra människor. Är det en religiös tanke när ni säger nej till att homosexuella ska få gifta sig för att äktenskapet är till för man och kvinna som ska alstra barn? Nej, det är det ju inte för partiets del utan det här tar sin utgångspunkt främst i barnen. Vi vill skapa en så trygg uppväxtmiljö som möjligt för våra barn och för den sakens skull så finns äktenskapet. Äktenskapet är ju en månghundraårig institution som finns för att skapa så trygga miljöer som vi någonsin kan skapa. Och sen har det ju kommit till i Sverige för ungefär 10 år sedan något som heter registrerat partnerskap för de som är av samma kön och som vill markera stabilitet i sina relationer. Och det är den ordning som vi tycker ska gälla fortsättningsvis. Alla människors lika värde är ju en av era främsta paroller. Ser du en konflikt mellan den ledstjärnan och att neka homosexuella rätten att gifta sig? Nej, det gör jag inte. Det är till exempel inte möjligt för en person som är underårig att gifta sig eller för personer som är släkt med varandra eller så. Vi tycker att äktenskapet, precis som det har varit under hundratals år, ska vara en institution för män och kvinnor. Och sen finns som sagt registrerat partnerskap för den som är, eller de som är av samma kön. Men det ligger inget diskriminerande i detta. Om något av dina egna barn skulle visa sig vara homosexuellt och djupt troende kanske och vill gifta sig i kyrkan, hur svårt skulle det vara för dig att förklara din inställning? Jag tycker inte att det är särskilt svårt. Det handlar ju för det första om hur lagstiftningen ska se ut. Och där tycker jag som sagt att äktenskapet är till för man och kvinna. Så har det varit hundratals år i Sverige och så tycker jag att det bör vara fortsättningsvis. Sen är ju en annan fråga hur de religiösa samfunden vill ordna det själva, alltså vilken syn man har på det, när det gäller välsignelse eller vigselakt i kyrkan och så. Men det har ju kyrkorna själva att fatta beslut om. Det ska vi som politiker inte lägga oss i. Men när det gäller det som gäller är lagstiftningsfrågor alltså, så tycker jag att det ska vara som det har varit. Och det skulle du säga till din son? Eller? Ja, det skulle jag göra, absolut. Det finns ju många som förespråkar att man tar ifrån kyrkan vigselrätten och överlåter den helt och hållet på staten. Och sen kan de som vill ha en religiös ceremoni i kyrkan. Hur ser du på det?
Ja, alltså det är ju möjligt att vi kommer dit hän. Hittills har vi ju haft en ordning som där så att säga staten har lagt ut det här på entreprenad till kyrkor och samfund som vill förrätta vigseln. Och jag har inte sett något stort problem i det, men är det så att det blir en tvist mellan eller en konflikt mellan lagstiftningen och det som de religiösa samfunden vill förmedla, så det är klart att då kan man behöva aktualisera den frågan. För det vore det vore bra. Ja, det vore naturligtvis orimligt om det är så att vi fick en lagstiftning i Sverige som gjorde klart att äktenskap också kan vara någonting för personer av samma kön och man därmed också skulle tvinga samfunden att viga människor av samma kön. Då gissar jag att de flesta samfunden själva skulle säga att det här vill vi inte vara med om, utan vi vill då att vi ska kunna få välsigna de som är fortsatt alltså personer av olika kön. Så det skulle vara ett bra sätt att lösa den här frågan? Det kan vara ett sätt att lösa den konflikten, och jag gissar att det kommer att aktualiseras av samfunden själva. Den här frågan har lanserats som en viktig valfråga av dig och partiledningen. Hur hårt ska ni driva den i valrörelsen? Ja, jag tror att familjepolitiken i som helhet är viktig. Jag tror inte att det kommer att stå på våra valaffischer eller att vara en av de viktigaste frågorna, utan de viktigaste frågorna för vår del handlar om uppväxtvillkoren för våra barn, alltså en familjepolitik där vi anser att föräldrarna själva ska kunna avgöra hur barnen tas om hand under de första åren och har ekonomiska resurser för det. Det handlar om äldrepolitiken och det handlar om jobb och företagen. Men den här frågan om homosexuellas rätt att gifta sig, är inte det en ganska bra fråga för er, för att den innehåller så mycket ideologi, människosyn? Så varför är inte det en bra fråga att driva i valrörelsen? Jag tror att det är så att den hållning som Kristdemokraterna har är den hållning som en klar majoritet av svenska folket har. Men sen är frågan då om går det att få till stånd ett riktigt tryck i en sån fråga i en valrörelse, och där är jag möjligen mer tveksam. För att den berör inte så många, menar du? Nej, precis så är det. Det här är frågor som inte särskilt många funderar särskilt djupt omkring, tror jag. Alf Svensson drev ju väldigt hårt, förra valet var det, frågan om homosexuellas rätt att få adoptera. Drar du några slutsatser av det? Han var rätt hårt åtgången då. Ja, alltså den frågan har vi ju fortsatt att driva förstås, och det är ju en väldigt viktig fråga där ju vi tar utgångspunkt i barnens situation, där vi anser att barn behöver kunna identifiera sig med en man och en kvinna för att få olika identifikationsobjekt under uppväxten. Vi tror att precis som på andra områden, vi är noga alla att framhålla att det behövs män och kvinnor inom barnomsorgen, att det behövs manliga och kvinnliga förebilder i skolan och så vidare. Och jag tror också att det gäller när det gäller familjerna själva, att barn mår väl av att kunna identifiera sig med både män och kvinnor. Och det är ju också någonting som barnexpertisen framhåller i alla sammanhang. Men hur stor är risken, tror du, att ni rättvist eller orättvist blir uppfattade som homofober? Ja, det finns naturligtvis aktörer i den politiska debatten som gärna vill framställa det på det viset. Alltså om vi tar Socialdemokraterna, så är det ju så att de på sin senaste kongress, alltså inte den nyligen avhållna, men på sin senaste kongress med en rösts majoritet röstade för homosexuellas möjlighet till adoptioner. I dagarna här på den här kongressen så var det enhällighet om att man bör kunna ingå i äktenskap om man är av samma kön. Och det här visar ju en slags undfallenhet som jag inte tror speglar den uppfattning som de socialdemokratiska ombuden egentligen har. Och på det här området så... De röstade ju fram den. Ja, det gjorde de, men jag tror att det är under trycket av en ganska tuff opinionsbildning som man får stå emot. Men jag tror att människor har respekt för de partier som vågar stå för sin uppfattning också när det blåser. Kristdemokraterna ligger ju ganska dåligt till i opinionsmätningarna. I de senaste så har ni hamnat antingen strax under eller strax över 4%-spärren. Men i valet 98, det var tidigare, då fick Kristdemokraterna nästan 12% tillsammans med Vänsterpartiet som då leddes av Gudrun Schyman. Var ni segrade helt enkelt. Vad var det ni gjorde som var så rätt då?
Jag tror att det är svårt att jämföra dagens politiska miljö med den som fanns då. Men jag tror att Kristdemokraterna lyckades artikulera ett behov av ett varmare samhälle som handlade om äldreomsorgen, som handlade om våra barn. Och det här var en röst som många människor hade saknat i politiken, och Kristdemokraterna kom att artikulera den oro som fanns på de här områdena. Och det är naturligtvis väldigt viktigt för varje parti att hela tiden söka efter vilka frågor är det som man kan driva utifrån de egna värderingarna men som vinner genklang hos svenska folket. Och jag brukar säga jag upplever det många gånger som att vi som politiker är väldigt duktiga på att ge svar på frågor, men allt för ofta så är det på frågor som ingen har ställt. Ett parti som hamnar i det läget att man kan ge svar på frågor som människor faktiskt funderar över, tror jag naturligtvis har bättre möjligheter att hamna på ett vinnarspår, så att säga, en valrörelse. Men vad är det som har hänt sedan dess då? Vill inte folk ha ett varmt samhälle idag också? Jo, det tror jag definitivt. Det har hänt ganska mycket på den politiska arenan. Vi har sett att många partier har orienterat om sig, och det här har skapat en del förvirring, en del också naturligtvis partibyten av sympatisörer. Men jag tror att det finns två sätt egentligen för partier att hantera det här. Det ena är att man blir ängslig och att man försöker hitta nya spår. Det ser vi ju nu senast genom Lars Ohly till exempel, som då har kallat sig kommunist ända till de senaste dagarna och nu plötsligt inte är kommunist under trycket av vikande opinionssiffror. Men jag tror att det är fel väg att gå. Jag tror att den rätta vägen, det är rätt naturligtvis att han slutar kalla sig kommunist om han inte är kommunist, men jag tror att den rätta vägen för Kristdemokraterna är att stå trygga i våra värderingar och att lita på att trovärdighet och långsiktighet ger utdelning, och att människor känner igen vår familjepolitik, vår äldreomsorgspolitik, vår politik när det gäller småföretagande, avskaffande av fastighetsskatten och så vidare. Att man känner att Kristdemokraterna ger svar på frågor som vi brottas med idag vid köksbordet. Du sa när du tillträdde att det har varit ett problem för oss, att vi uppfattas som prydliga, ordentliga och tråkiga. Ja. Ja, jag tror att Kristdemokraterna traditionellt är ganska snälla av oss. Och jag tror att vi behöver bli lite tuffare i den politiska debatten. Och jag tycker att vi har kommit en bit på vägen under den senaste tiden. Men vi behöver fortsätta att finna tillfällen. Jag tror att vi har varit tydligare i vårt politiska uttryck, och det behövs för att slå igenom i mediebruset. Och just nu så upplever vi ju hur Socialdemokraterna undviker varje enskild debatt med Kristdemokraterna. Vi kan se det i partiledardebatten i riksdagen, vi kan se det när Kristdemokraterna utmanade 25-tal socialdemokrater runt om i landet. Ja, jag tror att det är så att för många socialdemokratiska väljare så ligger de värderingar som Kristdemokraterna står för egentligen väldigt, väldigt nära. Socialdemokraterna vill inte ha den direkta konfrontationen med Kristdemokraterna, utan istället försöker man ignorera oss. Och det innebär naturligtvis att vi hamnar lite vid sidan om. Och det där behöver vi bryta genom att vara tydliga i vår konfrontationspolitik, men också att jag skulle säga till Göran Persson, varför fegar du? Varför vågar du inte ta debatten med Kristdemokraterna? Varför undviker du diskussioner om fastighetsskatten som driver låginkomsttagare från hus och hem? Varför vågar du inte ta diskussioner om... Nej, men jag hoppas han lyssnar. Om man tittar på den nya politiska kartan där Moderaterna i flera stora frågor gått åt mitten, om man ska kalla det så, så har det uppstått ett tomt fält till höger om Moderaterna. Finns det oplöjd mark där för ett parti som Kristdemokraterna? Jag tror att det finns oplöjd mark när det gäller värderingsfrågor. Och jag tror, alltså värderingsfrågor i en vidare mening, när det gäller till exempel barnens uppväxtvillkor, när det gäller skattesystemets utformning, det är ju många, för att ta det exemplet igen, upplever till exempel att fastighetsskatten är utformad på ett orättfärdigt sätt. Det är inte rimligt att människor med låga inkomster ska drivas från hus och hem. Men då där tror jag att det finns ett utrymme, framförallt med det som handlar om värderingar. Jag tror inte att det finns utrymme för ett parti som är till exempel så långtgående i skattesänkningar som Bosse Lundgren var under sin tid. Det utrymmet tror jag inte finns i Sverige. Men jag tror att det behövs ett politiskt parti som vågar stå för det som är rätt, inte bara för det som ger höga opinionssiffror. Ska ni bli det nya konservativa partiet?
Nej, det tror jag inte. Jag tror att vi ska vara ett värdeorienterat parti. Ett parti som hela tiden frågar sig vad är rätt utifrån våra värderingar att ta för ställningstagande när det gäller den aktuella frågan. Och människor ska kunna lita på att Kristdemokraterna är ett parti som står upp även när det blåser, som inte viker ner sig utan som är tydliga i det politikens uttryck. Är homosexuellas rättigheter ett exempel på den sortens frågor? Menar du med värderingsfrågor? Ja, värderingsfrågor. Jag menar egentligen att vi när det gäller alla frågor ska ta utgångspunkt i de värderingar som vi har. Och för vår del så handlar det ju då bland annat om alla människors lika värde, men också synen på alla människor som unika. Alla människor är olika och det måste finnas ett utrymme för den enskilde att leva livet så som man själv vill leva det utan att få pekpinnar från andra håll. Och det gäller till exempel barnomsorgen. Det handlar om äldreomsorgen, att vi gärna i dagens Sverige betraktar alla äldre som ett kollektiv som ska hanteras på ungefär samma sätt, medan det är enskilda människor som själva har en bestämd uppfattning om hur de vill leva sitt liv. Men det du säger nu, de flesta partier utgår väl ifrån sina värderingar och många väljare säger att de inte ser skillnad på er och Moderaterna, och då kan de lika gärna rösta på Moderaterna som ändå i alla fall nu är en vinnare. Ja, så kan det naturligtvis vara att en och annan resonera. Opinionsmätningarna visar att det är... Ja, jo, att en och annan röstar på eller sympatiserar med Moderaterna är ju alldeles uppenbart, självklart. De har ju haft fantastiska framgångar, vilket de ska gratuleras för. Ja, tagit och tagit. Alltså, väljarna ska naturligtvis rösta på det parti som de gillar mest. Men jag tror ju att det finns ett utrymme för ett parti som står upp för familjernas rätt att själva bestämma hur barnen ska tas om hand under de första åren. Som avvisar varje tanke på pekpinnar från politiskt håll när det gäller hur föräldraförsäkringen ska fördelas. Som står upp för att fastighetsskatten ska avskaffas och som står på småföretagarens sida mot en trög byråkrati. När du blev partiledare förra året så sa du att du skulle se till att Kristdemokraterna blir ett mera jämställt parti. 40% skulle vara kvinnor, sa du. Men varför inte hälften? Det är vad de flesta partier strävar efter. Mm. Men när man sätter upp mål så måste man ju ta det stegvis. Man kan naturligtvis sätta upp det... Du skulle ju vara järv, sa du nu. Ja, det är rätt. Men det var faktiskt från föregående val så hade vi en tycker jag, bedrövlig bild när det gäller till exempel kristdemokratiska kommunstyrelseledamöter runt om i landet. Och det där måste vi ändra på. Och det gör man inte i ett enda steg, utan det behöver ske genom ett målmedvetet och långsiktigt arbete. Och vi har arbetat väldigt mycket med den här frågan och jag hoppas att det ska visa sig efter nästa val att Kristdemokraterna har minst 40% kvinnor som valbara personer. När det gäller er familjepolitik, som är en central del för jämställdheten, så bygger den på ett kommunalt vårdnadsbidrag att kommunerna ska få rätt att ge föräldrarna 85% av kostnaden för en kommunal dagisplats. Och en annan hörnsten är 300 barndagar som föräldrarna ska ha rätt att ta ut från det att barnet fyllt ett år, och så får man 200 kronor för varje dag. Och man kan väl säga att familjepolitiken är en stor del av ert existensberättigande. Så då undrar jag, hur viktigt är det för er att få igenom ett vårdnadsbidrag? Det är naturligtvis väldigt, väldigt viktigt. Det viktiga är i och för sig inte den exakta tekniken, utan det viktiga är att vi får en situation där det stöd som det offentliga ger till barnfamiljerna för att klara barnomsorgen ges till alla barn. Inte bara till de som väljer den kommunala barnomsorgen och därmed subventioneras med kanske 100 000 kronor per år, medan den som väljer att stanna hemma med sitt barn inte får en enda krona. Och det är viktigt att säga då, ibland så kan man ju få bilden av att Kristdemokraterna är ett slags parti enbart för hemmaföräldrar. Men så är det ju förstås inte. Vi vill ha en högkvalitativ barnomsorg för de som väljer den formen. Men i dagens Sverige så behövs det en röst som tydligt talar om att valfrihet måste gälla på det här området. Och att inte vi som politiker ska avgöra hur barnen ska tas om hand. Utan det är föräldrarna som känner sina barn bäst och därmed ska avgöra. Kan du överhuvudtaget vara med i en eventuell borgerlig regering om inte den inför ett vårdnadsbidrag? Jag tror att mina kollegor i de andra partierna väl känner till att det här är
den allra viktigaste frågan för Kristdemokraterna och att man tar hänsyn till det. Men jag har bestämt mig för att inte uttala mig i ultimativa termer, vare sig om den här frågan eller om någon annan, utan att göra tydligt vad Kristdemokraterna står för. Hoppas att väljarna värdesätter detta och att det här ger en tyngd i de samtal som vi ska ha. Men jag tror inte att skillnaderna mellan partierna är gigantiska i det här avseendet, utan att vi drar åt samma håll och vill ha ett större mått av valfrihet och vill ge föräldrarna större möjlighet att bestämma själva. Men är inte skillnaderna ganska stora om man tar Moderaternas politik? De har ju presenterat en radikal jämställdhetspolitik som liknar kvotering. De vill ge kraftiga skattesubventioner till den förälder som tjänar minst, och det är ofta kvinnan, som börjar jobba under föräldraledigheten. Hur skulle du beskriva den politiken med inte allt för många ord? Ja, jag beklagar det här förstås, för att som sagt, vår grundsyn är, och många människors grundsyn är, att politikerna ska lägga sig så lite som möjligt och föräldrarna ska få bestämma så mycket som möjligt. Dina allianskamrater för en sån politik? Ja, det får man väl kanske fråga Moderaterna om, men jag tycker naturligtvis att det är felaktig politik. Alltså kvotering, tvångsmässig fördelning av föräldraförsäkring eller vad det nu kan vara, är ett ingrepp som inte jag tycker att vi som politiker ska göra. Vare sig vi gör det genom lagstiftningsmedel som Socialdemokraterna vill eller genom bonussystem som andra partier vill. Föräldrarna kan faktiskt välja själva. Det är fria, intelligenta individer som får välja väldigt mycket själva. Varför skulle man inte få välja på barnomsorgsområde? Och nu har ju Moderaterna föreslagit också att det ska vara gratis förskola för alla barn från 3 år. Och när Socialdemokraterna införde maxtaxan så rasade ju ni och kallade det socialism. Och ja, det gjorde Moderaterna för den delen också. Mm. Vad är det för en sorts politik då? Det är väl en västanfläkt, eller maxtaxan var en västanfläkt mot den här politiken? Ja, det här är väl ett sätt då för Moderaterna att förändra bilden av det egna partiet. Jag vill att bilden av Kristdemokraterna ska vara att vi är partier som står på föräldrarnas sida, på familjernas sida. Och att vi vill ge... Moderaterna i det här fallet? Jag tycker inte att de gör det i det här avseendet. Jag tycker att man går ytterligare ett steg på vägen mot politikerstyrning när vi behöver mer av föräldraansvar. Och föräldrarna måste få tillgång till de verktyg som gör att de själva kan avgöra hur barnen ska tas om hand. Inte för sakens egen skull, utan just för att jag tror att barn är olika och barn behöver tas om hand på olika sätt, och att jag som politiker inte vet bäst och varje förälders vägna, utan det vet föräldrarna faktiskt själva. Och då frågar man sig, hur ska ni komma fram till en gemensam familjepolitik? Ja, det är ju 4 partier som går till val, och väljarna har möjlighet att med hjälp av sin valsedel avgöra var tyngdpunkten ska ligga. Vi har hittills varit överens om att ha ett större mått av valfrihet för småbarnsföräldrar. Vi har varit överens om att föräldrar behöver få större möjlighet att tillbringa tid tillsammans med sina barn. Och det tycker jag är ett väldigt viktigt besked. Sen har vi lite olika tyngdpunkt mellan partierna. Och jag menar förstås att den politik som vi presenterar är den riktiga som ligger i föräldrarnas intresse. Ett familjepolitiskt program före valet så väljarna kan ta ställning? Ja, det kan jag inte lova. Vi behöver i alla fall diskutera den här frågan oss emellan för att kunna komma en bit ytterligare. Men jag är inte säker på att vi kommer att vilja presentera ett gemensamt program, utan här finns också möjligheter för väljarna själva att avgöra. De svåra frågorna blir det inget gemensamt program om. Ja, det här är väl en av de svåraste? Det här är en svår fråga, men det är ju väldigt många svåra frågor som vi hanterar i de 6 olika arbetsgrupper som vi har tillsatt och som kommer att lägga fram förslag här under vintern. Och det kommer att göra att Allians för Sverige står väldigt väl rustad, bättre förberett än någon annan regering har gjort tidigare, om vi får väljarnas förtroende. Du går väldigt hårt ut när du säger att föräldrarna själva ska bestämma över hur de lägger upp sitt liv. Men ditt eget kvinnoförbund vill ju också ha fler pappamånader, att staten ska bestämma. Mm. Så är det. I mitt parti så finns det en mycket, mycket tydlig opinion för. Alltså där är det, vi talar inte med en röst, men nästintill med en röst i den här frågan. Alltså att man kan lita på att Kristdemokraterna är ett parti som sätter stopp för varje form av tvångsdelning av föräldraförsäkringen. Medan då Socialdemokraterna på sin kongress nu har gett ett väldigt svajigt besked, men som kommer att innebära att vinner de valet så kan man vara säker på att vi får en tvångsmässig fördelning av föräldraförsäkringen. Men har du samma tyngd i din argumentation när det är starka krafter i ditt eget parti som vill gå längre egentligen än Socialdemokraterna har gjort nu?
Ja, alltså i mitt parti så är nästan varje person överens med mig på den här punkten. Det finns en knapp majoritet i kvinnoförbundet som har en annan uppfattning, och det ska de ha respekt för, men jag tycker att det är en felaktig politik. Ja, nu är tiden snart slut, och kan bara få fråga väldigt kort. I somras lanserade du förslaget att alla barn skulle bära skoluniform. Menade du allvar med det? Ja, det gjorde jag. Men mest egentligen för att få till stånd en diskussion om ordning och uppförande i skolan. Jag tror att vi behöver en lugn skolmiljö för att barn och ungdomar ska kunna ta åt sig den kunskap som man behöver för att klara sig senare i livet. Och det blev en ganska livlig debatt som jag uppskattade mycket. Därmed är tiden slut, och nu får jag sista ordet, och då kan jag få låta frågan hänga kvar i luften om inte alla skulle få bestämma själva, att det var det du sa. Nu tackar jag så mycket, Göran Hägglund, för att du vill vara med.